Den här metoden kallar vi för Olander-Haglund-metoden. Vi heter Walter Olander. Fredrik Haglund heter jag. Ja. Vi tränar swimrun. Och nu är vi vid den årstiden då det är lite kallt att köra naturligt ute. Så då kör vi all simning i bassäng faktiskt. De flesta pass är antingen ren simning eller ren löpning. Vilket vi gör ungefär varannan dag. Men några av passen, allt tätare inför tävling, så försöker vi få med viktiga moment som kan vara ganska avgörande i swimrun, det vill säga växlingar. Då man går upp och ner i vattnet, tar av fenor, får på fenor. Och mellan varje simning så kör vi hopprep för att stimulera, aktivera löpmusklerna. Och den här metoden kallar vi för Olander-Haglund-metoden. Ska du berätta lite vad det går ut på? Ja, men vi växlar olika längder med simning då, med upp på kanten och hoppa och hopprep. Vi kan ha olika block med sekunder eller antal hopp då som vi gör. Och sen gäller det att vara snabb och få på sig fenorna igen då. Det vill säga hoppa i vattnet, sätta på sig fenorna. Och som idag då, så ska vi köra 30 stycken 50 år. Så att simma 50 meter upp på kanten. I normala fall så brukar vi också då sätta såklart fenorna i vårt gummibälte om vi springer utomhus då. Vi lägger dem på kanten och sen hoppar vi då i 10, 20, 30, 40 och 50 hopp. På fötterna så har vi ju våra swimrun-dojor då. Och de är anpassade för att kunna trycka sig i de här fenorna. Jag använder ju lite grövre skor som ni ser än Walter gör. Han kommer generellt sett få lite snabbare byten. För att mina skosnören tar emot lite grann här. Så att det är väl skillnad. Men det är för att Walter också är van att springa med de här ute. Han är grym på det och det är det som är modellen. Att använda sådana typer av skor då, istället för mina typer av dojor. Så att vi kör väl. Nu kör vi! Det blir alltså, det tar ungefär en timme det här första blocket av träningen. De här 30-50 hopp mellan varje. Så häng på så kör vi!